Och titta på Golda. Golda skjuter och pucken går precis utanför. Oj, vilken möjlighet. Thomas har ingen aning om var pucken tog vägen. Mål! Det är 1-0. Det är 1-0 Lettland. Det är ett dråpligt mål. Men det är likväl mål. Bolanov kommer att ringa på det. 15-39, 1-0 bakom Thomas. Meja är det som gör målet. Första målet för fjärde kedjan. Titta en gång till på det hela. Ja visst, pucken ligger fri och Meja rakar in 1-0 bakom Tim Thomas. Och det är inget snack om det. Domarna är ute och ringer på detta för att se om det verkligen ska vara mål eller inte. Det är 1-0 för Lettland som har fått det första viktiga målet. Bolanov har behövt inte lång tid på sig för att kunna syna detta. Han har gjort ett mål per turnering. Han har varit med Gins Meja. Han svänte VM och bara en gång har han misslyckats, så det var 2011 då han gick mållös från världsmästerskapen. Nu är det 1-0 och Meja har gjort sitt obligatoriska mål. Sundan, här kommer möjligheten för en smiss. 1-1 är ett faktum. Vilket skott förbi Godlevskis. Snabb replik. Craig Smith. 1-1 USA. 16-39. Jösses, vilket bra skott. Det är ett byte, vilket gör att det öppnar upp för Craig Smith som får de här ytorna helt för sig själv. Tre stycken letter sticker iväg och byter. Och så hittar Jake Gardiner Craig Smith som gör sitt andra mål i VM i år. Spelar till räddning, så vilken räddning av Thomas, men det är 2-1 igenom. Mikaelis Redlix, 2-1 till Lettland. Fint spelat av första kedjan. Daugavinch till Jennings till Redlix. Det är en utmärkt räddning av Tim Thomas på Jennings första skott. Men det är Daugavins hjärna som sätter det här till Redlix som gör sitt tredje mål i turneringen. Vasiljevs, Nisivits. Nisivits i mål! Det är reducerat i en fräckis av Brock Nelson. Han lägger en backhand i numerärt överläge. Efter 9.58.57 så är det 2-3. Och det händer saker i Minsk Arena. Och det är en VM-debutant som trollar in sitt andra mål i turneringen. Och andra gången så är det powerplay. Tempoväxling, Truba skjuter, räddning från Godlevskis med returen i mål. Det är kvitterat. Och så blir det käftning med Sotnieks. Truba i mål av Seth Jones!
med Girgensons. Gör det där riktigt bra när han vänder upp Girgensons fält. Så titta på Girgensons! Titta på Girgensons som i luften ligger ner och slår in sitt första VM-mål bakom Tim Thomas. 14-35. Lettland jublar. Girgensons målar. Här kommer en möjlighet till Vasiljevs. Vasiljevs är ensam med Thomas och han lägger in 5-3 i kassen. 6-4 i kassen. Vasiljevs lägger in 6-4. Vilt jubel. Och Thomas överlistas av Herbert Vasiljevs, lagkaptenen. Titta på passningen. Och det lilla rycket. Och den iskalla dragningen. Och det är 6-4. Och det är tokstämning i Minsk Arena. In framför mål och det är reducering. Det är 1,5 minut kvar. Nelson 5-6. Och det här är matchen som har precis allting. Kulda tar pucken ut ur zonen. Och det är mindre än 10 sekunder kvar. Gardiner, Gaudreau. Kommer inget skott. Kulda lägger bort pucken och det är 6-5 för Lettland. Lettland klarar krisen och vinner över USA i ett drama i en högklassig VM-match. Och har Ted Nolan tagit 3 oerhört viktiga poäng i drömmen om att ta Lettland till en kvartsfinal. Thomas släppte 6 stycken puckar förbi sig i en match som svängde och hade flera ansikten, som under långa stunder var USA dominerad. Men Laviolette fick ge sig mot Gudlevskis Lettland. Lettland blir att räkna med, för det finns en kampmoral och det finns en publik som egentligen känns som en hemmaarena för Lettland. Ted Nolan är supernöjd med sitt landslag efter 6-5 i Minsk Arena i en av VM:s häftigaste matcher så här långt. Kan vi konstatera att just nu är Lettland tvåa i gruppen bakom Ryssland som härskar på första plats.